Hej och välkomna allihopa. Jättefin kväll. Jag har med mig min terrormagnet. Ska se om vi får hitta någonting. Det ska bli lycka till. Just det, jag glömde säga det. Jag har skaffat mig en GoPro. Så från två vinklar får vi kanske då. Sitter fast i någonting. Oh, gräs eller? Kan vara en massa gräs. Ja, det är tungt dock. Vad kan det vara? Det var väldigt tungt i alla fall. Vänta då. Lite vajer. Gammal stål. Första fyndet, yes. Det går sönder väldigt att nog ligga där ett tag. Vi börjar. Här då, fick vi igen. Vad kan det vara? Jag sätter den där. Ser ut som något gammalt rör i alla fall av något slag. Det är lite mer grejer på. Det ser ut som en skylt. F-Ö. F-Ö. Det känns som att den har gått sönder. Den var häftig. Och den var tung. Redigt tung.
är det där. Och det är tungt. Nej! Nu har jag fått hit den, nu ser den upp. Den är alldeles för tung för det här. Åh, det var därför jag fick upp den. Jag har ju fastnat i mallan. Men vad är det som sitter fast? Jag har aldrig sett någon liknande i alla fall. Det är en sak som jag tycker, jag har aldrig sett någon liknande. Sen detta då. Någon nät. Jag tror inte jag behövde säga det, men jag får inte min andra spann. Som andra resten av skylten är du. Försiktigt. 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 Det måste vara resten av skylten. Det går inte att se vad jag har stått på denna delen. Den var mycket tyngre med. Det var det mest konstigaste. Anna. Jag vet inte riktigt om ni kan se det, men den har en form till sig. Och sen var den skylten här. Den var häftig. Och sen andra skylten som vi inte kan se någonting på. Men jag fyllde ju liksom en hel burk. Det var ett bra ställe att det här kommer tillbaka hit. Ja, jag får tacka för mig idag. Jag hoppas ni har haft det bra. Det var väldigt roligt. Det var väldigt mycket grejer att hitta. Det är inte så här riktigt såklart vad det var för någonting, men det var roligt att se. Ni får ha det så bra. Till nästa gång.